Han har en fråga till dig. Kom, kör bara en fråga. Kör då, Kjellberg. Vad åt du till frukost? Jag åt injera till frukost. Vad åt du till frukost? En macka. Och vatten. Vad åt du till frukost? Jag åt yoghurt med bär och en macka. Vad åt du till frukost? Naturell yoghurt blandat med yoghurt, sen mörka flingor. Och sen macka med smör och ost. Sen lite juice. En liten pannkaka, sen är jag klar. Riktigt bra. Han vill ställa en fråga. Ja. En viktig fråga. Vad åt du till frukost? Jag åt faktiskt bara bröd och smör och ost. Det är bra. Ja. Tack. Ja, tack. Vad åt du till frukost? Åt julskinka. Nice. King. Kör då. King. Vad åt du till frukost? Alltså, lingongrova. Vad åt du till frukost? Macka. Vem? Okej. Okay. Ja. Riktigt bra. Tack. Tack. Har du en hälsning till fansen? Don't slice. King. Vad åt du till frukost? Gröt och ägg. Har du någon hälsning till fansen? Allé! Har du en till eller? Allé! Vad åt du till frukost? Oj, jag åt macka och en skål yoghurt. Har du en hälsning till fansen? Don't slice. Har du en till? Don't slice igen. 7 grabbar måste du fråga. Vad åt du till frukost? 7 grabbar. Vad åt du till frukost? Pannkakor. Vad åt du till frukost? Baconmacka. Vad åt du till frukost? Pannkakor. Vad åt du till frukost? Macka. Ja, det var allt. Tack grabbar, det var allt.